Nej, men hej på er! Nu är det dags för en vlogg igen. Idag har det varit varmt. 24 grader utomhus. Jag har dragit på mig t-shirt och shorts och sitter utomhus helt frivilligt. Det existerar nästan inte i det här landet i alla fall att jag sitter utomhus frivilligt. Men nu gör det ju faktiskt det. Klockan 20 i 8 på kvällen och det är säkert runt 20 grader fortfarande i alla fall. Kanske lite mer. Men det blir ju kallare sen framåt natten. Hörrni, det var ett tag sedan det var någon vlogg ute. Jag har haft så mycket annat att göra och sen inte blivit av och blogga. Och så tyckte jag här tidigare att nej, kanske ska lägga ner den vloggande. Men jag kör en vända till ett tag till så får vi se hur det går. Senaste veckan, ja, lite nya låtar är väl på gång och lite annat. Vi letar någon som vill hjälpa oss och sälja en gig till Platina. Så är du intresserad, då kan du faktiskt höra av dig. Ja, som sagt, vi letar någon som kan det med telefonförsäljning. Det kan inte jag, så att ingen det att jag sätter någon på med sånt. Men känner du någon eller om du själv skulle vilja så hör av dig. Lägger in kontaktuppgifterna i beskrivningen här nedanför. Den här helgen har det varit lugnt, men det blev inte så lugnt i alla fall. Granliden var det både onsdag, ja då spelar vi onsdag, då spelar vi på Granliden på privatfest. Men sen var det ju en vända där på fredagen också. Ni kanske har sett min lilla video på brorsan Henrik när han sjunger Vem ska jag tro på? Han brukar göra det ganska bra. Men jag vet inte, den där gången, ja, jag säger inte mer än så. Så var det väl färdigt pratat om det. Nej, men hörni, det var väl allt för den här gången. Vi hörs, men som avslutning ska ni få en liten sneak preview på en låt som jag håller på att jobba med. Om jag släpper den som mig själv eller med Platina, ja det får vi se. Han, Kalle Gustafsson, har liksom inte lyssnat på låten än, så jag vet inte om han vill vara med och släppa den som Platina. Det får han väl göra, typ nu då? Eller nej, han får nog lyssna på den lite senare. Ja, naturligtvis får han ju lyssna på den nu också. Tittar du, Kalle, då behöver du inte stänga av. Tack för mig, hej!